Hej och välkomna till ett pinfärskt avsnitt av eran favoritpodcast. Ja, jag tänker anta att detta är eran favoritpodcast. Vad ska ni göra åt det? Idag sitter jag och Åsa från RFSU hemma i min soffa och svarar på alla era mensfrågor. Ni kommer få svar på vad klumparna i mensen är, varför en ska hålla utkik efter fisklukt och om det finns något som heter tvillingmens. Ja, det kan man fråga sig. Och här ska ni få svar. Nu kör vi! Välkomna tillbaka till Tampodden, podcasten med det mest ordvitsiga namnet kanske någonsin. Idag sitter jag här med ingen mindre än Åsa Enervik. Hej. Sa jag rätt nu? Ja, du sa rätt. Bara... Jag fick med R-et också. Enervik. Ja, det är bra. Från RFSU. Som står för... Riksförbundet för sexualupplysning. Vart jobbar jag någonstans? Ja, ja. Välkommen. Tack. Kul. Jättekul att vara här. Ja, men det är kul att du kunde komma. Ja, jag är så glad att jag fick komma och prata mens. Det känns bra, tycker jag. Kul. Jag mejlade nämligen till RFSU för ett tag sedan och sa hej, jag vill göra en Q&A om mens. Har ni någon som är rolig och som kan svara på mensfrågor? Oj, rolig också. Ja, har de inte sagt att det var så de beskrev det? Nej. Men jag tycker att det jag har lärt känna av dig hittills tycker jag att du är väldigt jag väl. Passar. Jag tycker att det passar, definitivt. Ja, jag hoppas på det. Så att vi ska helt enkelt köra en Q&A idag. Jag har varit ute på min Instagram och bett er ställa frågor till mig och Åsa som handlar om mens. Så att jag tycker att vi kör igång. Mm. Jag har så kort om tid så att det är lika bra att börja. Ska vi försöka hinna så många som möjligt. Mm. Så jag tänker, det var ingen som frågade detta, men bara för att bena ut en gång för alla. Mm. Vad är mens? Ja. Mens är någonting som man får ungefär en gång i månaden om man har mens, om man är livmoderbärare eller om man är mensare, som du tipsade mig om att säga. Det tyckte jag var bra, tack för det. Ja, men när man snackar om mens är det enkelt att säga. Ja, men när man är mensare, ja, då blöder man ungefär en gång i månaden. Och det som, vad som händer är att livmodern, det finns ett hålrum i livmodern som är klätt med en slemhinna. Och den här slemhinnan byggs upp med hjälp av hormoner för att göra sig redo för att liksom ta emot ett eventuellt befruktat ägg. Och när det inte händer, då behövs inte den där fluffiga, härliga, mjuka slemhinnan längre. Då behöver man göra sig av med den där, så då lossnar den. Och så blöder man ut. Mm. Det är lite blod och det är lite slemhinna som kommer ut. Mm? Och det är mensen. Det är mensen. Då kan man ju undra, varför har liksom inte, kan inte evolutionen på något sätt ha kommit på ett smartare sätt? För att man blir ju liksom inte gravid längre för varje... Nej, jag vet. Det är ganska besvärligt. Det kan vara ganska mäckigt att ha mens, kan man tycka på en gång. Man kommer igen kroppen. Slippa det. Det här, jag behöver inte ha det här just nu. Ja, men eller hur? Men det kanske kommer hända. Jag vet inte. Jag tror faktiskt inte det. Nej. Hur lång tid skulle du ta om det hände? Inte en susning. Skitlång tid. Ja, skitlång tid. Jag tror inte ens att jorden finns kvar. Nej, men alltså, jag tror att det är för... Ja. Nej, jag tror att vi har det här. Vi som är mensare. Ja. Kul. Jag tänker att på frågorna jag har fått så kommer jag inte att säga vem det var som ställde frågan utifall att det nu är någon som inte vill ha sitt namn med. Men en person har ju då frågat, varför behöver man ha mens innan man kan skaffa barn? Det där är en fråga som man kan svara på lite olika sätt. För på ett sätt så behöver man ju inte ha mens innan man skaffar barn. Det beror alldeles på om man är mensare eller om man är livmoder eller inte. Om man själv ska bära ett barn eller inte. Mm. Alltså det vill säga i sin livmoder. Så att det där kan man svara på olika sätt. Mm. Men om man tänker så då att man är en livmoderbärare. Så är det ju faktiskt som så att. Då kanske man tänker att man behöver en ägglossning. Och det där hänger ju ihop ägglossningen och menstruationen. Det hänger ju ihop kan man säga. Mm. Så man behöver ha liksom en hormoncykel. Mm. Som beter sig på ett visst sätt. Så att vi har äggstockar som släpper ifrån sig ägg. Och sen om det är man själv. Som har äggstockan och livmoder som ska bära det här barnet. Eller om man ska dela med sig av sina ägg till någon annan som ska bära det här barnet. Det är ju... Jag tror att... När jag läste frågan så tolkade jag det som att man så här...
För att när man får mens betyder det ju att man kan bli med barn. Mm, precis. Typ. Så det är basically liksom ja, det, är det. Det behövs ett ägg som kan bli befruktad. Ja. Och då måste det ju släppas löset. Ja. Och så blir man inte gravid, då blir det mens. Exakt. Ja, men precis. Det är väldigt simpelt när man väl fattar liksom hela hur det hänger ihop. Ja, men verkligen. Och så behöver man också det, då kommer man ju också in på det här med prevention. Mm. För om man börjar få mens så då behöver man ju veta hur kroppen funkar. Mm. Och då ska man också veta, då kan det vara möjligt att bli med barn. Mm. Ja. Ja, men bra svar. Jag gillar det. En annan fråga som jag har fått från väldigt många är om flytningar. Mm. Vad är det och hur länge har man flytningar innan mensen kommer? Mm. Vi har alltid flytningar. Sekret från slidan. Alltid. Mm. Mm. Det är bara olika mycket under menscykeln. Mm. Slidan är klädd med en slemhinna. Den avger fukt. Sen har vi slidsekret från cervix också, eller från livmoderhalstappen och kanalen där uppe. Så vi har alltid en fukt i slidan. Mm. Och så ser den där fukten och de här flytningarna lite olika ut beroende på var i menscykeln man befinner sig. Mm. Så när man har ägglossning till exempel, då kan man ha sånt här glasklart, ungefär som så här rå äggvita. Mm. Lite sånt sekret. Sekt, liksom. Vad kul. Jag visste inte att den såg olika ut. Ja. Och sen så blir den lite mjölkigare och sen blir det lite torrare när den närmar sig mens. Ja. Och så. Så att det är liksom, det ser olika ut beroende på var man cykeln man. Det är kul för när man säger mjölkiga, då tänker jag verkligen alltid på flytningar. Jag gjorde ett samarbete med ett klädmärke för ett tag sedan och då hade de så här ord som skulle beskriva deras kollektion som var lite pastellig. De sa att så här, det är alltid pastelligt på våren. Det är liksom ingen som är förvånad över det. Men de måste hitta nya ord för att beskriva den här pastelliga. Så nu var orden mjölkiga pasteller och så här, smutsiga pasteller. Och det enda jag tänkte på var flytningar. Ja. Mjölkiga pastellflytningar. Vad hade gjort drömmen. Ja. Precis. Men man får ju dock inte flytningar när man är barn, eller? För jag minns verkligen inte. Jo, men lite grann. Man kanske får det. En del har inte mycket, en del, man kanske inte har så mycket förstås. Nej. Så man har inte fått igång kroppens sån här könshormonerna ännu. Så att det rör sig inte lika mycket. Det händer inte lika mycket. Men flytningar, absolut, kan vara det. Okej, okay. Intressant. Mm. Det är sjukt, för att man minns ju inte själv hur det Nej, var. Nej, och har man en förälder som inte tycker att det där är så konstigt så kanske man inte heller har hört om det. Nej. Nej. Men flytningar är ju helt enkelt här lite genomskinliga / vita som man får i trosan. Ja, och det ska vara så. Ja. Vi behöver ha våra flytningar. Mm. Det måste vara det. Ja, det måste vara det. Mm. Så vi tar en annan fråga. En person som har frågat, varför luktar det så sjukt mycket om mensen? Mm. Ja, men blod luktar ju mycket. Mm. Det är ju bara så. Mm. Blodkropparna, det är mycket järn. Det är järnrikt. Mm. Det luktar jättestarkt verkligen. Mm. Är bara. Mm. Och det är inte något särskilt för mensen. Det är bara att det är en liten större mängd blod än när man kanske slår sig eller så. Mm. Men blod luktar. Mm. Mm. Kan det vara så att man om man har säg en könssjukdom eller typ svamp i slidan att det kan lukta mer då? Ja. Om du har en infektion i slidan, alltså det måste ju inte vara en könssjukdom men det kan ju vara det. Ja. Då luktar det illa. Mm. Alltså verkligen, det luktar äckligt. Det luktar lite men sur fisk. Mm. Det är liksom typiskt för man har infektion i. Ja. Mm. Men om man har svampinfektion, det här är superviktigt att man särar på det här. Om man har svamp, det luktar aldrig ägg. Okay. Nej. Och om man kan ha mens när man har svamp. Men det luktar inte då. Nej, men du har inte, alltså oftast om du kan ha svampinfektion när du har mens, det är klart. Mm. Men om man tänker sig en svampinfektion som man ofta upptäcker den så är det för att det kliar eller att man har så torra, gryniga flytningar. Mm. Luktar man, tar man lite flytning på händerna och luktar på det så luktar det ingenting. Mm. Nej. Så det är mer som en frisk lukt. Liksom. Mm. Men är det en infektion då luktar det fisk. Ja, så är det. Man ska hålla utkik för fisk. Ja, men har man den här äckliga lukten och flytningar som luktar illa så måste man gå iväg. Mm. Ja. Men jag har hört någonstans att mensen man känner inte lukten av den om den inte kommer i kontakt med luft. Ja, men och så är det. Därför inte tamponger luktar när de Nej, är de, inne. Precis, de luktar ju ingenting. Mm. Nej, men så är det förstås, vill jag säga. Mm. Det syr okay, ja, det är så. Men jag hörde också att om det är Alex Schulman eller den andra Schulman. Mm. Kalle Schulman, vad heter de? Kalle tror jag. Jag vill säga Sigge Schulman, men det är ju den andra i podcasten.
Men skitsamma, nu ska vi inte ge gratis reklam till dem. Nej, verkligen någon, inte. Någon av bröderna Schulman kan i alla fall lukta på kvinnor slash livmoderbärare för att känna om de har mens. Och det här var en sån grej som alla var, nej va? Men så var det någon annan som sa att jo, men jag hörde ett radioprogram när han var med, när han hade fått lukta på typ 10 olika personer och prickat ut de två, eller vad det var, som hade mens. Gud vad intressant. Är det möjligt? Alltså, jag gillar också det här med dofter. Jag tänker också att våra kroppar förändras. När vi har... Ja, men jag vet inte, man kan bara gå till sig själv innan mens, under mens, att man kanske är lite mer svettig, svullen. Ja, det händer lite i kroppen. Jag tror också att vi förändrar vår dofter. Jag tror visst att det är möjligt. Jag tror att väldigt många människor kanske är så här, eller en del människor är känsliga för dofter och kan urskilja. Det tror jag. För jag tycker att jag själv luktar när jag har mens. Jag ska säga, det finns nog ingen evidens på det. Nej, tror jag inte. Jag fattar. Jag tycker att min mens luktar Pringles ibland. Eller lite så svett. Ditt stubb. Så jag kan ju själv sitta och känna bara, shit vad jag luktar Pringles. Sen kan jag vara med någon och bara lukta hela nu så här. Men då brukar jag inte känna det. Fast då kan det vara att du har, för vi har ju jättemycket svettkörtlar i ljuskarna. Alltså du, den här svettutsamlingen, det luktar ju till slut. Och det kan ju bli lite lökig. Om det är sådana Pringles, tänker jag. Ost och lök. Ja, precis. Som Pringles. Jag vet inte, det var, det var... Men inte mensen väl? Ja, men jag förknippar den lukten med mens. Det kan ju vara att man blir lite extra svettig och att jag... Ja, det låter mer som att det är liksom svett från ljumskarna, från underlivet. Då kan det mycket väl vara tänker så faktiskt. Ja. Jag tycker vi tar en fråga från en kille som skriver, har vi något tips till en transkille som blir sjukt nere av att ha mens en gång i månaden? Vilket låter superjobbigt. Ja, det låter verkligen jättejobbigt. För att jag tänker, mensen är ju ganska så här, inte superbehaglig för väldigt många i sig självt. Men är man då dessutom kille och verkligen inte vill ha det. För att det är liksom beviset att man har en annan kropp än den man verkligen borde ha. Så varje månad blir påmind om att det här är någonting jag inte, inte vill ha. Eller det här är inte jag. Och det där tänker jag, det är så himla viktigt. Nu vet ju inte vi... så mycket om, för det var bara en kort fråga och det där behöver tas om hand på flera olika sätt, tänker jag. Men dels bara att någonstans få bekräftat att men det är klart som fasen att man blir, att man kan bli så där deppig och ledsen av att bli påmind om att man har en kropp som man inte vill ha. Sen vet ju inte vi vart den här personen är på väg någonstans. Är det någon som ska utredas? Är det någon som ska få hormonbehandling? För om man ska få hormonbehandling, då kommer ju mensen att avta till slut. Så då slipper man ju ha den här mensen. Okej. Ja. Så när man till exempel, inte nu riktat till just den här personen, för vi vet inte. Men om man till exempel då startar en hormonbehandling med testosteron till exempel, då avtar ju mensen till slut. Så det, ja. Det är ett jättebra tips. Men det vet vi ju inte. Jag tänker att han borde också kanske... prata med sin läkare. Det tror jag är en bra sak. Att vända sig till sin läkare, till sin ungdomsmottagning eller vart man nu går någonstans. Och prata om det här och få lite råd om hur man kan kanske bli hjälpt. Och också se till att ha bra människor omkring sig som fattar läget. Ja, det och som inte kommer med sådana här påtvingade checka tips om, inte vet jag, bra mensskydd. Så. Du berättade en ganska fin grej när du kom förut om just detta. För att jag började läsa på lite, eller började läsa in mig lite, för att jag blev så, jag fastnade väldigt för den här frågan. Och då var det en transkille som skrev i sin blogg att för att liksom stå ut med det här skiten varje månad, så hans coping-strategi, det var att tänka sig att han hade liksom på en riktig jäkla fet pungspark eller någonting. Alltså skadat sig. Att en gång i månaden så hade han en skada. Det var hans sätt. Men det är smart, för att helt ärligt så brukar jag också tänka så. Fast jag tänker att jag har liksom en inre blödning. Typ. Att man liksom på något sätt likställer det med att det blöder i min kropp. Men jag kommer överleva det. Yes. På egen hand. Ja. Typ. Så brukar jag tänka, det är lite jobbigt i alla fall. Men det är skitsvårt. Men det är helt med. Det här med att ha bra människor runt sig är ju viktigt. Ja, det är jätteviktigt. Och har man nu inte det, då är det verkligen så här, då hoppas jag att man har en läkare man kan lita på. Eller någon form av... Jag tänker också, beror på ålder också, det vet vi inte. Men att man går till sin mottagning. Med sin mottagning menar jag ungdomsmottagning. Eller sex- och samlevnadsmottagning. Eller utredningsteamet. Eller vart man nu kan befinna sig. Jag tycker vi går vidare och tar en fråga som jag tyckte var väldigt rolig. Det är en som har skrivit:
Eftersom att en kan få tvillingar eller trillingar och så vidare, då kan det ju släppas flera ägg samtidigt från äggstocken. Mm. Om detta sker utan att det finns spermier, alltså att en istället får mens, blir det då en större mängd mens? Kan man på något sätt avgöra genom att undersöka sin mens hur många ägg som släpptes? Hade det varit coolt att veta om en till exempel har tvillingmens? Ja, det är en fin fråga. Jag älskar den, det är så jäkla. Jag har aldrig tänkt på det här och nu plötsligt har jag tänkt väldigt mycket på det här. Ja, tvillingmens. Ja. Alltså grejen är ju så här att första var, får man mer mens? Nej, visst var det? Ja, för det var två frågor var i samma fråga. Blöder man, mer större mängd mens? Nej. Nej, inte. Det gör man inte. Okay. Och grejen är också att man nog inte kan hitta de där äggen. Mm. För de är väldigt, väldigt små. Och de ägg som vi inte behöver ha, kroppen löser liksom upp de där också. Mm. Så de kanske inte ens finns. Så även om man skulle ta hela den här mensmängden och lägga under ett mikroskop, så kanske man inte skulle hitta den. Så det går inte att avgöra att man har ett tvillingmens. Nej, det gör inte riktigt det. Ja. Ja, men jag tänkte också kul. På den där. Mm. Men på tal om ägg och äggstockar så vi har fått en annan fråga. Mm. Om man hittar den nu. Någon skriver, hallå Klara, har en rätt udda fråga men har funderat på det här jättemycket. Vi med livmödrar har ju i de allra flesta fall två äggstockar och ägglossning en gång i månaden. Vad är det som bestämmer vilken äggstock som ska släppa ifrån sig ett ägg? Är det liksom varannan eller bara helt slumpmässigt? Har äggstockarna någon sorts överenskommelse eller är det bara någonting som händer? Mm. Tack för övrigt för en bra podd och roliga YouTube-videos. Tack för att du lyssnar och tittar. Vad fint. Nej, men det är lite av en slump skulle man kunna säga. Därför att äggstockarna, vi har två äggstockar om man har det. Alla har inte det heller. Men de här äggblåsorna, det är den största, den som mognar snabbast och den som är störst, som brister först, så släpper ifrån sig ägget. Så det är inte något varannan system, är det inte. Så. Hur börjar de mogna? Eller när börjar de mogna då? De börjar ju mogna efter, alltså du har ju en menscykel som ser ut som så. Vi kan börja med att det blir en ägglossning. Så. Ut och i äggledaren. Och sen så får man en mens och då är det den liksom systemet igång när man har fått sin mens. Alltså de mognar liksom på samma platser typ, och sen så ja, det kan man säga. Mm. Alltså precis. Så blir det ingen graviditet. Mm. Allt systemet stannar upp för en stund för att se om det ska bli någon graviditet, så blir det inte det. Så blir det mens och så rinner allting ut, då är systemet igång igen. Mm. Och så kommer nästa. Jag tänker som att det är som en långsam popcorn. Nej. Det är jätteroligt. Ja, nej men att, och så mognar nästa ägg då. Så att, vad spännande. Mm. Cool. Och i några få fall så kan ju flera ägg släppas samtidigt. Ju. Mm. Ja, men det finns ju tvillingar som är två ägg och sådär. Mm. Mm. Och vad händer då? Då kommer de från två olika håll? Eller kan det vara så att två som släpps här? Från samma. Okej. Okay. Ja. Okay, cool. Ja. Så det är lite slumpmässigt skulle man kunna kalla för det, men när jag var tvungen att läsa på lite för frågan, tänkte för slump är ju så, och då stod det faktiskt på något ställe i någon artikel om just ägglossningen och så, att det inte riktigt är slumpmässigt heller. Mm. Men sen var det inte någon bättre förklaring på det där. Jag blir nyfiken på varför har vissa bara en äggledare och äggstock. Tänker att vi kan ju födas med alla möjliga anatomiska varianter, eller hur? Mm. Sen finns det ju de som har behövt ta bort en äggstock eller en äggledare för att man har fått någon skada. Mm. Så kan det ju vara. Påverkar det mensen på något sätt om man bara har den? Nej, det gör det inte. Inte alls. Nej. Men du har ju bara en uppsättning. Ja, så kan man ju säga. Mm. Så man har liksom ägg från en äggstock istället för två. Jag fattar. Vi föds ju med ett fast antal ägg. Mm. Som vi ska portionera ut under livet. Mm. Men det är ju hur många, det är väl 100 000 ägg? Ja, det är det. Precis. Men man har inte mens 100 000 gånger? Nej. Vad tar de det är ägg? Bra med lite extra. Eller hur? Bra att ha. Bra att ha. Man samlar. Ja. Mm. Jag tror, vi har 6 minuter kvar. Mm. Så jag tänker att vi kör en fråga till lite snabbt. För sen ska du få 2 frågor som jag ställer till alla mina gäster. Ja. Varför får man klumpar i sin mens? Och hur kommer det sig att allt blod inte spiller ut när man tar ut en menskopp? Mm. Klumpar med mens, men det är blod koagulerar, det stelnar ju. Mm. Så är det. Och sen kommer det också lite slemhinna från livmodern, på insidan av livmodern.
Just det. Därför det glider ut. Men det kan också vara rinnigt, det kan ju se väldigt olika ut. Mm. Men det är rimligt, det ska vara så. Mm. Ja. Och med mänskap då? Ja. Det, jag utgår från att den här personen inte har provat mänskap. Nej, jag tänker också, för den borde, jag tänkte att frågan skulle vara ställd åt andra hållet. Varför läcker alltid min mänskap när jag ska ta ut den? Mm. Därför att då hade jag kunnat svara som så att ja, men då behöver man kanske byta lite, eller tömma den lite oftare. Ja. Ja. Mm. Ja, för tömmer man regelbundet, då är det ju mest bara knipa tag. Ja, men exakt. Tröten. Precis. Och jag måste ju vara vis. Oj, ja, men förlåt. Jag, nej, lugn. Så. Och vad ren. Ja, men den jag har ser inte ut så länge. Inte? Är det lite gul? Japp. Japp, man blir det med tiden när man använder den. Ja, jag är ju sån som blir hela tiden påmind om mänskapen för att alla tycker att det är så bra, men jag har så svårt att använda det för att ibland funkar det, ibland funkar det inte. Nej. Och jag har liksom testat det 2 år snart och den läcker liksom. Och jag tror att det är att jag testat 2 olika storlekar, men de åker liksom upp när jag rör på mig och då rinner det förbi, så att jag är lite ambivalent, men jag vill ju kunna använda det för att det är världens bästa film. Men det kräver övning. Det gör det. Och ihärdighet. Prova, prova. Ja. Och använd en binda som nödutrustning. Ja. Liksom. Ja. Jag tror att jag håller mig till tamponger i de allra flesta fall. För det vet jag att det funkar i alla fall. Men jag tycker vi kör... Nu ska jag bara ha koll på min timer så att inte min kamera stänger av sig. Men 2 frågor som jag vill ställa till alla mina gäster. Eller det är 3 frågor egentligen. Mm. Men jag tycker vi börjar med, vad är det enligt dig bästa och sämsta med mens? Oj, jösses. Det sämsta är att det är mäckigt. Att det kan vara smärtsamt. Många har ju otroligt jobbigt när de har mens. Och jag önskar att, att vi kunde få slippa den där jobbiga tiden. Det bästa tänker jag är bara mer en sån här grej som att men vi har kroppar som är som de är. Och så funkar det på det här sättet. Så tänker jag. Jag brukar tänka att kroppen funkar som den ska. Att ja, i alla fall avseende det. Ja, precis. Att man kanske vet att nu är jag i en stressig period. Jag kanske har ätit väldigt mycket, mycket sämre än vanligt. Jag kanske har sovit dåligt. Men när mensen kommer känner man att okej. Det funkar som det ska här i alla fall. Visst är det härligt? Ja, så tycker jag. Okay. Min andra fråga är om det finns någonting... Nu är du, känns det som att du är helt fel person att ställa den här frågan till. Men kör då, får se. Är det, finns det någonting som du alltid har undrat kring mens som du inte har svarat på? Du bara, nej, jag kan allt. Nej, verkligen inte. Men däremot tänker jag att det jag undrar över, eller som jag får häpnar över gång efter annan, det är att det är så tabu att snacka mens fortfarande. Och att runt om i världen är så förbaskat svårt för kvinnor, eller förlåt, mensare, som lever i ganska svåra förhållanden när det gäller sin mens. Det förundras jag över. Att det kan få vara så. Hur ska man göra för att förbättra det? Ja, men vi måste ju bara fortsätta. Upplysning. Och det måste till politiker som fattar saker och pengar och resurser och så. Kanske måste till fler livmoderbärare i maktpositioner för att kunna till exempel belysa ämnet. Yes. Kan jag tänka mig. Absolut. För att så länge det inte finns det, då kommer ju folk fortsätta tycka att det är en sån här minoritetsfråga. Ja. Som men precis. Berör dem. Som man inte behöver. Vad tycker du förresten om det här med att det är det Kanada som nu har slagit igenom att de inte ska moms, de tar ingen moms för mensskydd? Var det Kanada? Det kanske, nej, det, gud, nu blir alldeles snurrig. Men det är ju fantastiskt. Är det England, Irland? När vi gör, jag vet faktiskt inte. Usch, vad dåligt. Jag vet att det har hänt, men jag vet inte vilket land. Ja. Men det är så det ska vara förstås. Ja. Det är klart att det måste bli någon typ av, hur ska jag säga, förenkling rent ekonomiskt för mensare och få tag på mensskydd. Ja, såklart. För er som inte vet, så är det i länder som typ USA och England så lägger man en moms på mensskydd som är samma typ av moms som man lägger på så här lyxprodukter typ. Jag vet inte vad de har för andra typer som ligger i den kategorin, men så här, saker som man inte behöver i sitt liv men som man köper ändå. Vilket det ju inte alls stämmer på mensskydd, utan det, så här, man har ingen val. Man måste ha det på ett eller annat sätt. Jag tänker att det kunde vara subventionerat på ungefär samma sätt som en del preventivmedel och sådär. Ja, jag tänker att man kan gå till ungdomsmottagningen för att få kondomer. Ja. Man borde kunna gå dit och få binder, tamponger. Absolut. Ja. Superspännande i alla fall. Nu, det jag tittade, det blev perfekt. Ja, vad kul. Tusen tack Åsa för att du kom hit och svarade på några frågor. Jag önskar att jag hade kunnat svara på fler. Vi kanske kan filma en till lite längre fram om du vill. Ja, jag vill. Ja. Tack Clara. Tack själv. Kul.
Och tack för att ni har kollat och lyssnat. Så ses vi igen om en månad. Ha det så bra. Hejdå. Hejdå.